Hej Patrik, jag heter Lilly. Jag kan hjälpa dig hålla kontakten med personal över video och göra en mjuk tillsyn genom att fråga hur du mår varje dag. Jag kan även svara på vanliga frågor om till exempel väder, tid och covid-19. Vad är det för dag idag? Idag är det onsdag den 16 september 2020. Hur mycket är klockan? Klockan är 13:18. Vad är det för symptom med covid-19? För de flesta som blir sjuk i covid-19 så är sjukdomen en luftvägsinfektion. Symptomen kan då vara hosta, feber, andningsbesvär och snuva. Men även nästäppa, halsont, huvudvärk, illamående och muskel- och ledvärk förekommer. En person som blir sjuk i covid-19 kan uppvisa ett eller flera av dessa symptom. Vill du veta mer? Nej, det vill jag inte. Okej,